tre ytorna i inläggsspelet. Ortin med hörnan som är bra slagen. Och det är mål! David Bellman, lagkaptenen, ger Gävle ledningen. Ja, där har vi ingen stor målskytt. Nej, men andra förråva, om inte jag räknar helt galet. Skickliga är man i Gävle, det vet vi, på fasta situationer. Och en David Bellman som får smyga fram så omarkerad som man ändå får här. Det här är ju naturligtvis en vackert mål, men det är en rejäl miss från Hammarbys försvarsspel. Ja, man får ju plussa naturligtvis för att Fällman smyger upp, hittar sin position fullt och helt. Men Hammarbys försvarsspel, han behöver inte ens hoppa.